Ja, vad står då här? Det står gamla Uppsala från lämningsområde. Det är en av Sveriges förnämsta kulturmiljöer. Kungshögarna framför det ligger på mark som tillhör gamla Uppsala kungsgård. Det är gravar från 500-talet efter Kristus. Ja. Så det är från 500-talet det här. Det är det vi ska gå och titta på. Ja, då står jag här vid kungshögarna. Ja, det syns att de håller på med en traktor där nere. De håller på med utgrävningar. Jag har ju alltid trott att det bara varit tre stycken högar, men jag tycker jag kan räkna 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Och jag står på den sjunde. Hur många? Jag får uppgift om att det ska vara 250 stycken av sådana här gravhögar. Enligt Anita då ska det finnas upp till 2000. 2000 gravar, men alla är inte synliga. Men här är i alla fall en mjödbod, en gammal äkta står det. Gamla Uppsala kyrka. På 1100-talet så byggdes det då en kyrka här som sedermera blev då domkyrka i det här i Arosbygden. Men den brann ner och då planerade man för en ny kyrka som byggdes då nere i Uppsala. Som då kallas för Uppsala domkyrka. Och den byggdes då på 1200-talet. Utanför kyrkan så finns det en klockstapel. Unika detaljer ifrån kyrkan. Rökelsekar från 1200-talet. Kanna i silver gjord i Linköping 1673. Takmålningar. Altarskåpet här inne i kyrkan byggdes eller tillverkades under andra hälften av 1400-talet. Och det var en skulptör från Stockholm som har tillverkat det här. Och sedan så målades det över, för de tyckte att det var onödigt. Ja, det var för mycket färger liksom i det hela. Några kyrkobesökare. Orgelläktaren. Och tittar man noga så ser man då takmålningar. Förmodligen den gamla prästgården. Detta är vårt gamla kulturarv som jag hoppas kan föras vidare genom generationer. Gamla hederliga skidor.